Ja, hej, det här är Lena PH. Nu ska jag visa lite om mitt hus. Här är jag, som ni ser, Lena PH. Nu ska jag visa lite om mitt hus, så var beredda. Här är mitt vardagsrum. Just nu är jag i mitt hus i Sicilien. Och här är ett bord. Här ute ser vi min pool. Ni kanske inte ser så mycket, jag kan inte zooma när jag filmar här. Och där låg min mormor. Här kommer nog en liten väg, glassar och godis. Här inne är mina slarviga döttrar. Inte döttrar, mina kusiners barn som sover. Mitt sovrum är väldigt vackert. Men det kan vi inte få se nu. Men nu ska vi filma lite av mig. Ja, hej. Ja, det är jag som är Lena PH. Och jag skulle vilja berätta lite om mig. Nu har ni fått se mitt hus och så. Och nu vill jag att ni ska få veta lite om mig. Ni vet ju, jag har varit med i Melodifestivalen. Ja, och det är väldigt kul. Och jag var så här nära på att vinna den. Men nu vet jag inte vad som hände. Och med min stång hade inte jag klarat det. Och jag tyckte att jag var en god vinnare. Och det var alla andra också. Så jag vill bara säga hej då och puss på er.